Sema är smockfullt av makalösa maniker och fantastiska bilar. Och det är inte utan att jag måste säga att man som svensk är superstolt att en av de absolut i särklass finaste byggena är en svensk Dodge Charger med Viper V10. Jag har ju haft en lite bil förut och sen så har jag väl hela tiden haft någonstans i huvudet att jag vill bygga en riktigt frän muskelbil som har både muskler men lite modern muskler som det går att köra fort med på vägen och riktiga bromsar och väghållning så att man kan både en riktig showbil som är ändå en brutal muskelbil. Så den har funnits i huvudet länge och jag har diskuterat med min kompis om vi skulle köra det, för jag vet ju också vilket enormt jobb det är och jag vet ju precis exakt hur jag vill att det ska bli och då vet jag ju att det är ingenting man gör på ett år och inte två år kanske. Sen det började så och sen köpte jag in lite grejer. Det började med att jag tog in en Viper-motor för jag har en Viper själv och jag vet ju hur fint det går. Och sen tänkte jag att det skulle konvertera med turbo och lite grejer. Och sen blev den liggnads där och så köpte jag in en kaross, en sliten, jättesliten kaross som bara var ett skrothög helt enkelt. Och vad var det för kaross? Vad är det för bil? Det var alltså en Charger, en 68. Sen blev det stående i många år. Men sen för 5 år sedan då bestämde man att nu kör vi igång. Sen kör vi igång på allvar. Så att, och från början var det meningen att det skulle bli en, ja, en frambil som vi kunde visa upp på hemma i Sverige på lite mässor och sådär. Men sen när vi började se vart det här var tog vägen så har man ju höjt ribba hela tiden. Så att nu helt plötsligt står vi på Semashow i Las Vegas. Det är liksom overkligt egentligen. Det som jag tycker är så himla kul och det är inte bara ett vanligt folk utan även det här som de här byggarna som jag har bara läst dem förut eller följer för att jag är så imponerad vad duktig det är. Det kommer hit till mig nu och ta med i honom och säga att det här är absolut top of the line och man blir alldeles rörd alltså. Det är helt ofattbart. Det är liksom toppen av bilbyggevärlden liksom som är här. Frambromsarna här är 420 mm keramisk bromsar som sitter original på en Bentley GT Continental med 8 karosser. Så det fick jag ta på ner på faktiskt på i Tyskland begagnade och köpt hem dem och sen har vi fräst dem Oka för det är ju det ser ut som cykelhjälmar. Det är svårt att få på en färg som ser mäktig ut också när det är såna enorma bromsar. Och i 22 tum är det svårt att få tag på bakdäck som är bredvid. Så då fick vi gå på 24 tums bakdäck för att få lite vidd på dem. Så bak har vi 15,5 tum gånger 24 och med 405 däck. Så att det fyller ut skärmen lite grann. Det är väldigt mycket som är liksom show but no go. Men jag menar den här maskinen och de bromsarna, den måste ju både gå och stanna som en absolut riktigt häftig. Och som sagt, jag har ju tur som har såna fantastiska vänner som har hjälpt mig med det. För det här är ett plåtjobb som är enormt i det här. Alltså. Jag tänker på det, den ser... Alltså man ser att det är en charger, men ändå inte. Nej, alltså, precis. Det är liksom... ju tanken. Tanken är ju hela tiden att absolut, vi får inte gå ifrån våra rötter. Det ska syns att det är en charger, det ska syns att det är 68. Men han ska vara... Lite, han ska nästan se ut som en liten hot wheel, lite leksaksbil, så här, men ändå körbar då. Så plåtjobbet är ju enormt. Jag kan inte ens räkna en timme. Men om vi går in och kollar i motorrummet sen, tittar det insida på huven där. Det är precis som det är format exakt efter motorn. Och det är ingenting som görs här på ett par dagar liksom, utan det tar enormt med timme. Maskin då? Ja. För det där är ju inte bara en gammal RTV10. Men i och med att jag hade lite erfarenhet av Viper förut. Då, jag har en som är kompressormat. Så jag tänkte att köra kompressor på den här. Men sen är det ju så att ska man upp och ha riktigt med effekt. Då är det turbo som gäller på det här. Här så sitter generator. Här sitter tryckröra. Det är två turbomaskiner här nere. Eller turboaggregat. Och själva intercoolern här så går tryckröra in under skärmen, in i bilen, in i torpeden och bak på ett specialfräst insug. Och vi kan nog ladda på i alla fall uppemot en... Ja, vi kan nog ladda uppemot 1500 hästar. Men motorn är byggd för 1500 hästar, men inventarier i motorn ska palmera. Men jag har sagt att vi kanske kan läggas på 1000 plus i alla fall. Man kanske kan bromsa på 1000 på hjul och jämpa för att det är fränt. Liksom. Men apropå tid på bilen. Alltså inredningen, den är också, jag vet inte om jag har sett något liknande, den är helt makalös. Vem har gjort den och vad är det? Ja,
Det är ju så här att Sybo har ju suttit upp allt läder åt oss. Sybo i Långshyttan. Våran heliga Sybo, han har gjort alla mina bilar alltid. Men vi talar alltså om flera tusen timmars fräsjobb på allt aluminium. Och det som är insatt i fräsjobb, det vet att det är inte bara att hänga upp en aluminiumklump i en maskin och trycka på start. Utan det ska designas, ritas upp och det ska byggas fixturer för att få fast grejer. Det är ett enormt jobb, det går liksom inte att förklara.